Välkomna till Bettinghörnan. Idag ska vi prata om UFC Fight Night i London. Mitt namn är Antonia och med mig har jag Viktor Vinkvist. Tjena! Tjena! Hur är läget? Det är bara bra med mig. Härligt! Eh, du har ju några speltips idag, ja, idag som du ska få ta del av. Jajamensan! <laughs> och eh, vi börjar med eh, Peter Sobotta. Ja, precis. Jag tänkte faktiskt att vi kör Peter Sobotta mot Leon Edwards. Mm. Och där har jag valt eh, Peter Sobotta som vinnare. Eh, det är en relativt jämn match, men oddsen pekar på eh, Peter Sobotta. Alltså 2,80 gånger pengarna genom Unibet, om man väljer att lägga det spelet. Och det är, det är ett riktigt grymt odds, alltså. För att de här, det är mycket jämnare än vad man tror. Eh, så att eh, Peter Sobotta 2,80 klockrent. Uh, Leon Edwards är hemmafavorit och jag tror det är därför att de väljer att sätta oddset lite lägre på honom och som favorit. Men han är inte favorit i mina ögon. Nej. Så det, det, blir mitt det är mitt första spel. Okej, okay. och sen så har vi uh, Jimmy Manua mot uh, Jan Blackovic. Jajamän, jajamän, och uh, jag tror faktiskt att Jan har utvecklats snäppet mer. Han är lite mer sugen på att ta igen den här förlusten han hade mot Jimmy tidigare. Mm. Uh, så att uh, Jan Blaovic som vinnare, 2,65 gånger pengarna. Det är också, alltså det är grymt odds faktiskt. Så Jan Blaovic, 2,65 genom Unibet. Klockrent. Mm. du känner, känns som att du är ja, jag <laughs> väldigt mig... säker i... Ja, jag, jag... Du tror inte att Jimmy kommer göra en repris? Nej, alltså Jan Blaovic har utvecklats och det har vi sett i hans tidigare matcher här nu att han, han, han har steppat upp sitt game. Eh, och fråg Jag tror inte att eh, Jimmy har gjort det tyvärr. Eh, för eh, nej. Så att Jan Blaovic som vinnare. Jag tror det blir. Om Jimmy vinner, vad, vad tror du att han vinner på i så fall? Om Jimmy ska ta hem det, då, då är det, skulle det vara på knockout. Men eh, som sagt, Jimmy vill ju Verkligen make a statement, så att säga. Och i den processen tror jag att det kommer ske misstag och det kommer Jan ta vara på. Och jag tror att vi kommer få se Jan turnera på marken. Och där har han inte mycket att säga till om, Jimmy, tyvärr. Och eh, huvudmatchen mm. har du också speltips på. Ja, det här kan ju faktiskt förvåna många, men jag tror att Alexander Volkov plockar hem där. Vi snackar om en riktigt duktig striker. En forna eh, tungviktsmästare i Bellator dessutom. Mm. Eh, jag tror att eh, Fabricio Vydum underskattar Volkov som tror att han kan gå rakt igenom den här ryssen och det, det kommer inte ske. Utan Volkov kommer vinna det här. Det, jag, det känner jag ända i, i maggruppen. <laughs> det är alltså säkert? För ja, det här, det, den, eh, den känner jag riktigt starkt för. Så att eh, Volkov ger 2,65 gånger pengarna i, genom Unibet. Mm. Och det är, så här, det här är ju här, det här är ju tre singlar. Eh, men vill man göra ett kombinationsspel så ger det 19,66 gånger pengarna. Så att bra, men där behöver man inte lägga in allt för mycket pengar om man ska kamma hem en riktigt fin helgslant. <laughs> Verkligen. Mm. Eh, sen har ju du en vild... Ja, ah, precis. Min, nu, nu är det så här, min vilda är Alexander Volkov genom domslut. Eh, det oddset har tyvärr inte kommit ut än, men kommer förmodligen komma ut senare idag eller tidigt imorgon. Så det är bara att hålla utkik. Men eh, det är ett spel jag, ja, jag verkligen tror på. Mm. Och eh, sen har vi en kampanj från Unibet mm. på vår svenska. Oliver, Jajamän. berätta lite mer om kampanjen. Unibet. Älskar Oliver Enkamp och har nu en kampanj på Svensken på 12 gånger pengarna. Klockrent! Och det är för eh, nya användare på Unibet. Så att, eh, vi kommer lägga upp en länk här i videon så att ni kan ta del av den. Eh, det fina är det inget omsättningskrav, så pengarna rakt ner i fickan. Perfekt! Så 12 gånger pengarna på Oliver Enkamp. Bra. Bra. Jättebra, verkligen. Utbra. Riktigt bra. Um. Är det någonting annat som du? Eh, inte i spelväg just nu, men jag tänkte att vi skulle köra en liten sammanfattning för alla tittare där ute så ah. det blir lättare att spela på mina underbara speltips. Ah, men det låter väl perfekt! Ah. Så tack så mycket Viktor för speltipsen så kör vi din sammanfattning. Grymt, tack själv! Yes, och nu är det dags för eh, vickans sammanfattning och eh, först ut Peter Sobotas som vinnare. 2,80 gånger pengarna på Unibet. Mitt andra speltips. Jan Blauvic som vinnare 2,65 gånger pengarna. Och mitt tredje i min säkra rad. Alexander Volkov som vinnare 2,65 gånger pengarna. Och vill man spela det här som kombinationsspel, då ger det hela 19,66 gånger pengarna. Och min vilda som ni kan hålla utkik efter. Det är Alexander Volkov genom domslut. Och glöm inte nu att gå in och reagera på Unibet och ta del av deras grymma kampanj med Olivenkamp som ger dig hela 12 gånger pengarna. Inget omsättningskrav. Så på återseende. Ciao.